Glimt Värmland presenteras i samarbete med Självfallet Salonger, Norrstrand i Karlstad. Värmsäck, säkerhetsinstallationer. Vad kan du göra med det har varit några år med KR Radio nu? Ja, vi började 2007 så nu börjar räkna iväg 11 året nu. Ja, hur ser det ut idag då? Ja, men det är trevligt. Det är kul att få vara här på företagssalongen och visa upp sig lite grann och tala om lite vad vi har att erbjuda. Vad har ni att erbjuda? Ja, vi har lite specialerbjudande här. Dels har vi ju satsat lite på vår hockey, våra hockeyprogram och sen så har vi ju även ett nykundserbjudande. Vi tycker att folk ska testa radioreklam om man inte har gjort det förut. Och naturligtvis så musiken, det är lite grunden här. Ja, vi är ju en musikstation. Alltså, vi har ju satsat på att lägga alla kanaler i en kanal kan man säga. Väldigt, väldigt brett musikutbud. Allt ifrån Cornelius till Black Sabbath och allt däremellan. Och det är tanken man ska ha KN Radio med som en kompis på arbetsdagen där vi inte repeterar samma låtar utan vi varierar oss. Det är ju mycket olika kanaler som kommer nu från olika håll men ni håller fast vid era. Ja, vi tycker att vi har den ultimata mixen så vi ska väl aldrig ändra ett vinnande koncept, eller hur? Lycka till. Tack. Ja, Karl Hallgren, Karlstad Airport. Det händer grejer. Ja, det gör det. I måndags så är det premiär för nya Stockholmsflyget. Och det är vi väldigt, väldigt glada för. Det har varit tufft några år. Ja, det har varit tufft framförallt sen i maj. Det var ganska bra beläggning innan. Men inte flygbolaget är kvar i Sverige. Det var väldigt många linjer som lades ner. Så det har varit tufft för oss. Så det var väldigt många glada ansikten som vi kände igen sen förut. Som hela inrikesflyget har ju legat nere för oss. Och vi säger alltid det att det är inte till Stockholm de flesta flyger utan det är ju till Arlanda för att flyga vidare. Inrikes och framförallt till Helsingfors och österut. Hur ofta går turerna då? Nu i början så går det 2 gånger om dagen. Alltså fram och tillbaka till Stockholm på morgon och fram och tillbaka på eftermiddag till Stockholm. Och sen så i oktober så blir det 4 gånger om dagen. Så 2 gånger på förmiddagen, fram och tillbaka till Stockholm och på eftermiddagen lika så då. Och det är väl oerhört viktigt för er att addera det här till den där chartertrafiken och det andra ni hade tidigare. Absolut, det är det. Och vi kom ju precis här, när konkursen var så var det färdigt en studie som Region Värmland visade att det betyder alltså 200 nya jobb i Värmland per år och en väldigt massa pengar in till regionen. Att man ska kunna komma hit på ett smidigt sätt och göra affärer här och att man ska kunna komma ut smidigt och kunna bo och leva här, precis som man bor i en storstadsregion. Men ger på något uppåt? Ja, det verkligen. Det märks va? Ja, Pia Hansson, du har varit med länge när det gäller racketsporter och racketcenter. Och... Ja, det är ett par år faktiskt. Ja. Det har hänt mycket under åren också? Oh ja, det har hänt väldigt mycket. Alltså jag började ju Blå Hallen-tiden och det är ju ett tag sedan. Och sen är ju då racketcenter då, byggdes ju 06, öppnar vi den. Så den har ju ett par år på nacken också, men vi utvecklas ju hela tiden. Och vi ser ju fram emot arenautvecklingen här. Så att vi också kanske är med i hörnan i steg 1 eller steg 2 där på utbyggnation. Lite tennis, lite squash, lite badminton, bordtennis tror jag väl ni har också. Hur växlar det mellan sporterna? Ja, vi ser ju att det fler och fler använder ju alla racketsporterna. Det är ju inte bara någon som kommer bara för att spela just tennis eller just badminton utan det är många som växlar med alla sporterna. Och det är många stora gäng som kommer ner och spelar racketlon. Så de är där ett par timmar och spenderar dagen. Jättetrevligt. Mm. Det är ett tips då att man ska testa och racketlon då, så man får testa alla sporter och ja, hur bra man är. Ja, men det tycker jag. Absolut. Och vi hjälper ju till också att ni får hur man ska tänka med regler och poängmässigt och den biten. Och vi kan även fixa till om det skulle vara lite lunchaktigt eller den biten. Vi syr ihop ett bra paket. Mm. Man kan känna sig trygg. Kan alltid känna dig trygg ner på racketcenter. Vi fixar det mesta. Snart är det dags för en av årets höjdpunkter på Färjestadtravet. Exakt, vi laddar för fullt. Det är ju alltså Unionstravet som går av stapeln den 22 september. Och vad kommer det sig att ni väljer företagssalongen?
Vi tycker att det är ett nytt sätt att synas. Vi var med här, jag tror att det var i våras när det datumet var, kommer jag inte ihåg. Men framförallt att nå ut och kunna presentera mer för företagen att Färjestadstravet är mer än så mycket spel som jag tror att många förknippar just travet med. Så att därför har jag med mig Julia också som är utbildningsansvarig och där vi gör mycket mer emot företagen med aktiviteter som femkamp och teambuilding och hästarna, det är en fantastisk miljö så därför vill vi jobba mer för hästnära upplevelser. Ja, Julia, det här med yngre och det här med ponnytrav och allt möjligt, hur ser det ut idag? Ja, men vi försöker ju utveckla det. Det ser väl hyfsat ut, men absolut, jag hoppas ju kunna öka det. Unionstravet här, en av klorna för året här på Färjestadstravet har jobbats med. Det var redan på Viktor Isaksens tid och på den tiden med kallblodsloppet och allting. Vad tänker du när det kommer till statslistor till den helgen? Oj, startlistorna, det är fel dam och fråga. Då är det ju Johan som håller dem. Men vi har ju 4 kallblod som är färdiga. Och det är ju framförallt Oscar J som kommer tillbaka med, eller inte Oscar, men vad heter den? Odin Tabak, ja. Så att det ska bli spännande. Dock så kommer ju inte SM-vinnaren till oss tyvärr. Den, nu ska vi se vad den heter då. Månprinsen, ja. Så att, men det är ju, man förstår att det är ett sånt inarbetet varumärke. Unionstravet, det är ju slutsålt i restaurangen och det är så många som frågar efter liksom vilket datum och när, hur kan vi köpa biljetter. Och nu går det också att köpa biljetter via Ticknet. Så att då går man in på ftrav.se och sen så kan man köpa sin biljetter så att man redan har det klart tills den 22. Så det är bara att gå in och blippa sin biljett i entrén. Du lovar kanonsport och jätteinramning, en upplevelse, för det är ju det travet, det är ju upplevelse också. Absolut, det är ju en sån otrolig folkfest och det är det som jag fastnar för med travet. Den gemenskapen och samhållningen och känslan inför sporten och upplevelsen att vara på plats, det är där man gör skillnad. Står man framför restaurangen och tittar ut över travet och är ett visst typ av folk och ju längre man kommer mot stallbacken ju mer är det de här riktiga hardcore. Ja, men det är det. Och det är det som är så roligt att se att alla, även om du är där i slitna jobbarbyxor eller står i en snygg kostym så alla har ett gemensamt intresse och det gör att det blir inte de grupperingarna heller utan det är det som är finessen med travet och lika så att det är äldre och yngre och alla är verkligen har en sån gemenskap på just travbanan. Så att, det tycker jag är lite unikt för oss. Lycka till! Tack så mycket! Varför är du på företagssalongen? Nu ska vi Biltema ska underlätta för företagarna att handla. Det är ju så att går du in som snickare så tittar du på allt möjligt. Det tar en timme innan du kommer ut. Och det är ju jättebra för oss, men för företagaren så är det ju inte så bra. Nu ska de kunna hämta varorna direkt vid disken, skicka in, det här vill vi hämta och så får de ett mejl tillbaka. Nu är det klart. Enkelt och bra. Och Jonsson Samhall, vad kommer det sig att du är på företagssalongen? Det är ett bra sätt att träffa både gamla och nya kunder och leta uppdrag till våran personal. För vi letar ju uppdrag för vi utvecklar människor genom arbete. Och har vi inga arbeten till dem så kan vi inte utveckla dem. Du har hållit på länge i stan, du har ju mycket kontakter, men det kommer några mer här. Det finns alltid nya kontakter att göra. Och Jocke? Det finns bara nya kontakter tycker jag. Alla handlar redan, men ofta som privatpersoner, så nu jagar vi företagarna. De är ju här idag. Vad säger du om det då, att jaga företag? Ja, men det är väl den roligaste delen i det hela, att knyta nya kontakter och bygga nya relationer och presentera vad vi gör, för alla vet inte vad Samhall gör. Oerhört mycket positiva människor in också. Ja, men det är ju, alla har ju samma mål att driva sina verksamheter vidare och knyta ihop och få mer jobb. Alla som vill framåt är ju här. De som inte vill framåt, de behöver inte komma. Lycka till. Tackar. Tack snälla. Vad kommer det att ni är på företagssalongen? För oss är det ett jättebra sätt att träffa våra kunder. Det är värmlänningen i stort. Och vi försöker framförallt att informera dem om 2 saker. Och dels är det företagskonto som är en jättesmart grej för företag att resa med oss.
att på ett hållbart sätt alltså resa kollektivt till sina möten. Och det andra är en tjänst som heter Flex 1060 som vi har, som innebär att man köper biljett som gäller under 60 dagar och man har 10 valfria resor. Och då kan man portionera ut de här, för idag så är det ju så att man kanske inte jobbar ständigt 5 dagar i veckan, utan man gör 2 dagar i veckan hemifrån och då kan man portionera ut de här resorna. Då gör ni ju en stor vinst till miljön också. Ja visst, det är ju det mycket det hållbara tänket som vi tycker att vi gör bra saker och vi vill gärna berätta om dem. Folk, det engagerar folk det här med allmänstrafik på alla sätt och det kanske är bra. Det är jätteskönt. Det betyder ju att vi fyller en plats. Och det är klart att vi gör 10 miljoner resor per år, vilket gör att vi berör väldigt många värmlänningar. Och är det då så att bussen inte kommer i tid eller tåget inte går, så får vi ju höra det. Och det är som på min förra arbetsplats, när man förlorade 3 matcher så fick man höra det också. Ja, det sprang vi ihop under många, många år. Vad tror du nu då, när det är veckan kvar till drygt till premiär? Ja, det ser ju jättespännande ut. Det är jättekul att man har fått snurr på grejerna igen, både publikt och intressemässigt och så. Sen är det naturligtvis en lång bit kvar då, att man har en bit till att gå. Och det skrämmer lite att man börjar prata om torget redan i det här uppbyggnadsskedet. Ja, du har varit med länge, oerhört länge och... Det där kan vara nästan tyst ibland och det känns hela, men nu känns det som att vinden är bättre. Ja, nu följer man ju på distans och kanske som en vanlig människa. Förr så satt man mitt i det. Och det är skönt att intresset är tillbaka igen på riktigt. Och det är bra killar i laget verkar det vara också. Så att... Har du någon, under alla de här åren, har du någon spelare som är din favorit? Ja, utan tvekan Jonas Frögren. 7 dagar i veckan. Härlig person. Underbar att ha att göra med. Lugn och trygg och stabil. Jag vill inte säga så mer. Nej. Sen kan man lägga till ett par till. Tommy Samuelsson, jättehärlig person. Thomas Rundqvist, som jag haft mycket gott med att jobba med. En arenachef som heter Lennart Ås. Vi hade jättekul ihop. Också kul med det. Ja, tack. Det ser ut att vara trivsamt. Jädra bra. Vi öppnar ju portarna här för 2 timmar sedan. Det var tryck och kö redan från början. Och bra snack, det är ju det som är meningen. Utställarna är nöjda och jag är nöjd. Du jobbar väl här under vår sommar här och är det där du vill? Ja, det är det jag vill. Och det här har varit fullbokat med utställningsplatser sedan i våras och jädra tryck och kanonmix. Vi har ju nya utställare, allt från input till interiör som du kanske kommer få höra om och biltema med fler. Till sådana som har varit med sedan starten. Vad är nästa mål då? Kan du göra detta ännu större? Vi fyller varenda vrå. Alltså vi har fyllt, folk är väldigt kreativa när det är fullt och en rollapp där. Nej, det är fullt säger jag då. Så... Nej, det i princip är det så stort som det är. Hotell är inte större. Men någon plats får du till? Nej, inte utställningsplatser. Men gärna samarbete. Compare har precis haft en fullsatt lunch här i IT-klustret i festsalen. Och sådana samarbeten är precis sånt jag vill. Och då är ju lite föreläsningar och så också. Ja, 30 stycken parallella. Det är riktigt häftigt. Kul, lycka till. Ja, tack för det. Kan du berätta lite grann om input? Absolut. Jo, Input Interiör heter vi och vi finns på Blockgatan här i Karlstad. Vi säljer ju möbler och inreder och hjälper till att få er att trivas på er arbetsplats. Det är väl vår största uppgift egentligen. Hur är det att vara på företagssalongen då? Det är jättekul. Alltså det är så kul att se att det är sån liv och rörelse och så många som besöker. Jättebra för oss. Hotell Gustaf Fröding, klassiskt här i Karlstad. Berätta vad som händer nu. Nu har vi en spännande höst framför oss med dansband. Så vi river igång 14 september med Flamingokvintetten. Mm. Sen kommer det vara att rulla på? Jajamän. Sen är det julbord och lite så framöver. Vad är det för något som är bästa med Hotell Gustaf Fröding då? Oj, mycket. Att det är ganska blandat, allt från konferenser till semester och affärsresenärer, luncher, jul, nyår. Allting drar ganska mycket så att det är kul. Det är inte liksom en och samma nisch utan det är ganska mycket olika som händer. Trevligt att vara på företagssalongen. Väldigt trevligt. Mycket. Jag var förra året också. Eller i januari. Väldigt kul. Lycka till. Tack. Vad säger du om det här med företagssalongen? Ja, men företagssalongen det är ju en återkommande rolig grej för oss företagare. Att knyta kontakter med andra företagare och även... Ja, försöka få till lite affärer oss emellan sådär. Så att det är ett bra sätt att synas på och träffa andra företagare. Det pratas ju mycket om fastighetsbranschen och så här nu och det är upp och ner och man ser olika tendenser. Vad säger du då som expert?
Du har helt rätt i att det pratas mycket och det pratas vitt och brett om att det är på olika sätt. Men, och det ligger många varmt om hjärtat. Alla bor ju på ett annat sätt. Många av oss äger också boenden. Men det vi ser är väl att det blir en mer balanserad marknad. En tillnyktring så att säga, om man använder det så. Så att vi ser en bra bostadsmarknad framåt här med, och ser med tillförsikt på marknaden. Ja, Pernilla, du har Värmlandsoperan. Du har trevligt här på företagssalongen. Ja, jättetrevligt. Det är ett sånt härligt folkliv. Vad kommer det sig att ni är med då? Där får du berätta. Ja, men vi vill ju jättegärna visa upp oss bland företaget, var en plats i dem och deras givna val om de vill göra en kulturupplevelse. Ni har ju haft ruggigt stora produktioner här genom åren. Vad är det på gång nu? Nu ska vi ha en Europa-premiär faktiskt. Direkt från Broadway kommer Something Rotten, en helt ny musikal. Och den är helt nyöversatt och alltihopa. Så att 8 november är det dags för den. Berätta, vad handlar det om? Ja, det är en sån riktig underhållande stepp- och skrattmusikal får jag säga. I 1600-talsmiljö. Så det blir spännande. Ja, men det är lite grann på operan. Man sätter sig där. Det är som att sätta sig hemma i fåtöljen och bara lugna ner sig. Ja, det är rekreation för själen. Hur ser det ut? För det här är ju naturligtvis en trevlig grej. Det är en väldigt trevlig grej. Vi får ju tillfälle att verkligen fylla vårt hus med och öppna upp det för allmänheten. Jag vet ju, det här har varit stort jämt, Stadshotellet. Men Bishop Arms har inte funnits riktigt lika länge. Ja, det har ju funnits sedan 93 i alla fall, så på samma plats. Är det några nyheter på gång eller allting som det brukar? Säkert, stabilt? Ja, men det är väl en kombination. Stabil meny, stabilt kök. Ja, precis. Och popchefen med här också. Vad säger Maria då med alla dessa år? Ja, fantastiskt. Underbara år med mycket trevliga människor. När man... Hur har utvecklingen varit, tycker du? Det är med jätteölintresse idag. Det utvecklas något enormt. Vad säger du då? Öl eller vin eller vad är det? Jag gärna allt till att säga. Men det är väldigt kul med ölintresse som har blivit. Jag har passat provat mycket mer med öl än vad jag gjorde förut. Så att... Ja, jag står här som ICA-handlare på Kvantum Hammarö. Och har varit med ett år tidigare. Och jag är här för att jag tycker att jag träffar mycket folk och kollegor. Så det ger mig mycket. Ja, det här att gå hit, vad är det som är bäst? Alltså, jag träffar så mycket folk. Och så många som vill prata och... De vill liksom morsa, de säger att min nya ICA-butik är fin och de har ätit mat och de har hört tals om mig. Och jag tycker det är kul att stå här. ICA-butikerna kan ju vara olika på olika ställen. Vad är det som du säger som är det bästa med din ICA-butik? Ja, det kan vara fräschören, att det är en väldigt fräsch butik. Och sen så satsar vi på färsk, färdig mat och... Vi är enkel kundvarv och det ska vara bekvämt för kunderna att handla hos oss. De lämnar inte oss så hungriga. Bra kundvarv, så har du förklarat. Ja, det är ett snabbt kundvarv och det ligger liksom som färdig mat. Det är bara att plocka med sig. Du ska kunna handla mat för middagen på kvällen och göra ordning den och stå och göra en riktigt. Eller att du handlar det som vi redan har gjort åt dig. Mat på plats. Kan du berätta vad ni har? Ni får några nya lösningar eller hur ser det ut? Väldigt mycket nu för tiden så är det ju att kvaliteten på kaffe vill ju många ha. Och sen kaffelösningen på företag, det är då kaffeupplevelsen är mycket mer än vad maskinen är. Så i dagens läge så finns det så många maskiner att välja på också. Så att det är bättre att se vad vill man ha innan man väljer maskin då. Man ska åka och prata med er ungefär så ni kan gå ut och det här är nog bra för er eller? Det finns två sätt. Antingen kommer man till oss och tittar på maskiner och får känna på kaffe. Vi har ju också kaffeprovningar för att få fram den smaken som man vill ha då. Eller också kommer vi till stället och tittar. Hur ser det ut? Hur många är ni? Vad är det för lösning vi vill ha? Vart ska vi lägga oss för att det ska bli ekonomiskt hållbart? Och att vi ska få ut den produkten som de är nöjda med. Så man får bort problem helt enkelt. Hur har du här på företagssalongen då? Här är det jättebra. Vi träffar jättemycket folk och vi bjuder ju på kaffe här också så att alla kommer i stort sett hit. Och det är ju väldigt fördel och det blir avslappnat. Man kan sitta och prata eller stå och prata lite grann om olika saker. Så det är kanoner. Järnkoll, berätta. Ja, vi jobbar ju för att förändra negativa attityder för personer med psykisk ohälsa. Så vi har ambassadörer som är ute och föreläser om sin egen historia av att ha psykisk ohälsa och sen att bli frisk och hur man kan leva med psykisk ohälsa. Hur kommer man fram till den personen man försöker förklara detta för då?
Ja, vi är ju här idag och vi är ute och föreläser och pratar med folk överallt. Vad säger du? Ja, det är många av våra ambassadörer som är ute och föreläser och då sprids ju budskapet. Och det här börjar ju som ett regeringsuppdrag, så att det var ju en nationell kampanj från 2009 till 2015. Och sen blev det ett riksförbund och regionföreningar ute i länet. Så att vi är ute och informerar och försöker att öppna upp för att man ska våga prata om psykisk ohälsa så ofta vi kan. Just det här att få upp det här till ytan lite grann, det är väl det som är grejen? Det är det. Och vågar man prata om det så kan man ju också förebygga ohälsa. För det är många som lever med skuld och skam som inte törs prata. Och då mår man ju sämre. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Självfallet Salonger, Norrstrand i Karlstad. Värmsäck, säkerhetsinstallationer.